Sju systrar, kapitel 17. Lämna mig i fred. Tala inte med mig. Kanintänder har alltid varit en skugga av oss andra. Hon har glömt att vi är hennes systrar. Hon behöver inte oss. Hon behöver inte någon. Hon är faktiskt en smart tjej. Hon skriker inte som vi. Hon vill inte vara som oss. Hon vill inte synas som vi. Kanintänder älskar att titta på gamla fotografier. Hon gjorde det många gånger och frågade mor om hon mindes namnen. Det var fotografier på båtar, på landet under vinrusklasar med röda och vita druvor som sökte sig ner i pergolan eller på de stockar som planterats längs muren. Mina favoriter var de stora blå och de söta moskatelldruvorna. Det finns en bild där jag är tillsammans med pappa på en cykel. Det finns en annan där jag äter glass på en stenlagd gata. Några till foton utanför porten till vårt gamla hus. Jag ser en okammad lekande flicka tillsammans med andra barn. Jag kisar och tittar mot solen. En favoritbild var lekaffären där runda stenar blir bröd. En filt upphöjd med några pinnar var huset. Där inne kunde man mysa. Ett foto skiljer sig från andra. Vi är två flickor. Det är jag som tittar mot kameran och gör en grimas. Den andra är Kanintänder som bara är ett år yngre. Hon tittar bort. Hon avskydde att bli fotograferad och skrattade aldrig på bilderna som vår far tog. Hennes framtänder var så extremt stora att hon hade svårt att stänga munnen. Det var oerhört jobbigt för henne att höra detta ständiga påpekande, så hon valde att inte le när kameran kom fram. Med åren upphörde leendet helt. När någon tilltalade henne tittade hon tyst bort. Egentligen kunde hon prata med allt, men alla i familjen hämmade henne. Så hon föredrog att tiga, titta neråt när hon tilltalades och dra sig undan i ett hörn. Ingen visste vad hon tänkte. Hon var i det närmaste stum tills hon blev 13 år. I skolan gick det inte heller bra. Experter försökte utreda hennes stumhet, men utan resultat. Mamma trodde inte heller på schamaner eller kloka gummor som menade att flickan drabbats av trolldom. Någon som hatade familjen hade gjort detta mot flickan. Mor hade drömt om något liknande där hennes barn hade fått skabb, alla utom negerläppen. I drömmen hade hon bett Gud att skona barnen. I drömmen var djävulen starkare och flickorna fick skabb i alla fall. Hon ville inte utsätta sin stumma flicka för häxornas behandling. Hon betraktade som praktik som djävulens verk. Jag var motsatsen, log brett, pratade oavbrutet, ville vara i centrum hela tiden. Jag fick alltid min vilja fram. Jag var också den som fick mest beröm av alla i familjen. Flickan med rosa kinder, flickan med glittrande ögon, flickan med vackert leende, flickan med långa ögonfransar, flickan med det välartade ansiktet, flickan som var så otroligt snabb och iakttagande. Jag vann allas beundran och kunde räkna vid 2 års ålder, läsa vid 3 och recitera poesi och psalmer utantill vid nyss fyllda 4. Min syster var dum, talade inte, var bara osynlig. Djurnamnsepiteten haglade över henne. Kanin, dum duva, korkad kalkon, men framförallt kanintänder. Hon var egentligen en idiot som aldrig försvarade sig. Inte ens när jag tvingade henne att äta maskar och flugor
och till och med snor som vi samlat i en skål. Man såg att tårarna rann ner för hennes kinder. Ju mer hon grät, desto hårdare blev straffet. Jag och de hemska pojkarna från gänget som jag ledde skrattade oavbrutet när hon lipade. Först som ansträngda suckar, sen ett litet ljud som om hon sjöng i en hög ton. Sen tjöt hon hejdlöst. Ögonen fylldes röda av tårar som rann över hennes olyckliga ansikte. Tårar blandades med snor som hon slickade i sig. När hon fyllde 13 var hon den första att knuffas fram i svåra situationer då killar och tjejer satt i en ring för att göra märkliga övningar på mord. Det var då hon började tala. Hon stammade och skrek så att alla blev rädda. Hon som var den stumma stod nu upp ilsken trots rädslan. Hon svor, hon sparkade och bad alla dra åt helvete. Hon ville inte ställa upp på dumheterna som systrarna och gänget tittat på. Det kunde handla om att sy ihop ärmar. Det kunde vara att sy in tråd genom huden, sticka med en nål och göra egna tatueringar. Eller att linda tråd runt fingrarna tills blodflödet stoppade så fingrarna blev blå. Det kunde vara att kyssa någon djupt med tungan, någon med dålig andedräkt. Det kunde vara att svimma av att hålla andan och räkna till 30 sekunder och låta någon annan att täppa till näsan. Det kunde vara att strippa. Var gänget riktigt elakt blev man inte hjälpt. I tillitsleken kunde man ramla när ingen tog emot den. Då slog man sig på den hårda cementen. Hennes tänder var fortfarande stora, men gav henne nu ett intressant utseende. Hon hade blivit en skönhet med långa vackra ben och en välformad kropp med smal midja. Hon var inte medveten om detta. Hon var reserverad och introvert. Det gjorde att hon skapade en stor närhet till mor och råttan. Hon slapp få stryk eftersom hon inte störde någon utan gjorde sig osynlig. I skolan gick det inte så bra. Inte för att hon inte förstod eller för att hon var dum. Det handlade om att hon dömde ut sig själv innan hon ens försökt. Nej, inte ska jag. Jag klarar inte matte. Jag förstår inte språk. Ingen bryr sig och ingen lyssnar när jag ska säga något. Hennes stamning hindrade henne också från att uttrycka sina tankar. Hon blev istället skicklig att skriva poesi, men visade inte för någon. Det var långa verser i hexameter. Hon drömde om att bli en berömd författare, men fick aldrig tillfälle att visa sin alster förrän hon träffade den man som fick henne att tappa huvudet.